Bingolotto presenteras av Volvo och Stena Line. En riktigt god tisdagkväll och mycket välkomna till oss då tisdagsbingo med allt vad det innebär. Musik och sång och Nordstadsspel och bingojul och matspel och lådor och allt vad det är. Och vi började en gång i tiden på måndag. Nu har vi sedan ett år tillbaka gått över till tisdag. Och nu ska vi för första gången någonsin spela på söndag också. För nu på söndag, då är det 10-årsjubileumsfest. 10-årsjubileumsfest alltså med de röda brickorna som finns att köpa redan nu. De flesta av er har säkert skaffat det, men skaffa fler för det blir någonting alldeles i hästväg, det lovar jag. Vi börjar 7:30 på söndagkvällen också. 7:30 och håller på kanske en, ja, 2,5-3 timmar minst. Och då har vi vikingarna på scen. Men vi har något fint idag också, förstår ni. Lena Paulssons från Ronneby i Blekinge, och Lena känner ni som tidigare sångerska i Visex för några år sedan. Nu har hon egen orkester där, och nu ska vi börja med en låt som faktiskt är skriven av en kille som är med i bandet också, Johan Harding, som spelar keyboard. Här heter låten Vägskäl. Varsågoda. Skratt och gråt.
Tackar för det. Vi börjar med ett litet vägskäl. Nu ska vi se om vi hamnar på det ena eller det andra vägskälet här. För nu börjar vi. Nu är det den gula brickan, spel A det handlar om. En rad vågrätt, 100 kronor. Kommer strax en liten ruta här. Där kommer det. Här kommer första. Gustav, 59. 59. Ivar, 22. 22. Niklas, 34. 34. Ivar, 24. 24. Olof, 74. 74. Olof, 72. 72. Ivar, 25. 25. Niklas, 44. 44. Ivar, 28. 28. Bertil, 12. 12. 25-03-00, telefonnumret på tisdag, det vet ni. Niklas, 36, 36. Gustav, 51, 51. Gustav, 46, 46. Gustav, 48, 48. Ivar, 19, 19. Bertil, 7, nummer 7. Ivar, 16, 16. Ivar, 30, 30. Olof, 65, 65. Bingo! Det var det en rad, ja. 100 kronor för den raden. Grattis. Hallå, hallå. Hallå. Vad heter du? Jag heter Gunnel. Välkommen, Gunnel. Tack. Var ringer du från då? Jag ringer från Kortedala. Jamen. TU eller R? Jag tar U. Då tar du U. Ja, tack. Hemlig låda. Ja. 16 stycken att välja bland. Ja. Tar vi nummer 7. Tar vi nummer 7. Hur många år har du varit med och spelat Bingolotto? Hela tiden. Säger du det? Tänk att det har gått 10 år nu. Ja. Fantastiskt. Det är det. Men på söndag ska det bli en riktig fest, det lovar jag dig. Ja. Nu kommer 7:an. Ja, tack. Ja, festen har ju börjat för dig redan. Ja. Biltillbehör. Det är du. Men det låter ju lite tungt och lite tufft sådär, men det finns ju väldigt många goda grejer också för en biltillbehörsfirma som inte behöver ha själva med själva bilen att göra. Nej, just det. Grattis, 2500. Mm, tack så mycket. Hej då. Tack. Hej.
Hallå? Hallå, ja. Vad heter du? Jag heter Pia. Ringer ifrån? Mölndal. Hej Pia. Hej, hej. Tycker jag känner igen dig? Nej, jag har inte varit med tidigare. Ingen Pia. Jag har haft en Pia som har vunnit, men det kanske inte var Mölndals Pia det. Nej. T eller R? Jag tar R. R. Också en hemlig låda. Ja, det ska bli kul. Och vad tar du för en dag? Nummer 12. Har du varit ute någonting idag? Nej, jag har jobbat. Vad gör du för något? Jag jobbar som receptionist. Det gör du, ja. Ja. Ja, ett stort företag. Medel. Ja, viktigaste person utav alla tror jag. Att man blir väl omhändertagen när man kommer till ett ställe utav en duktig receptionist. Ja, det betyder väldigt mycket. Absolut. Nummer 12 kommer. Tack ska du ha. Livsmedel. Det är inte dumt. Ska se vad det är för någonting. Titta där ser du. Fräscha butiken i Partille ska du åka och handla. Och presentkort är på 2 500 kronor. Ja, det tackar jag för. Grattis. Tack ska du ha. Hej, hej. Hallå, hallå. Hallå. Vad heter du? Andreas. Andreas? Ja. Hej du. Hej. Var bor du? Eriksson. Jamen, hur gammal är du då? 12. Nu har vi te som är taget här ser du. Båtspelet. Ja. Har du sett det Andreas? Ja. Ja. Du vet att du får välja en bokstav. Du har vunnit 500 kronor nu. Ja. Plus 10 brickor till nästa tisdag. Inte till jubileet nu utan nästa tisdag kommer det 10 brickor till dig. Nu kan du bättra på det. Tar du A eller B så får du en tusenlapp till utan en krusiduller. Väljer du här kan det bli en nit bland fyra. Och här kan du vinna 2000 annars. Här är det 3000 och 3 nitar. Och här är en 5 och en 10 000 och 4 nitar. Ja. Är det många som spelar? Två. Det är du och? Mamma. Då får ni hjälpas åt lite där du. Ja. Vad ska ni ta för bokstav? Ska ni ta det säkra här nere eller ska ni chansa? Vi tar det. P. Morsan vill chansa? Ja. Ja. Nu ska vi se. Här kommer P. 5000! Ja. Kvittar du? Då har ni vunnit att få ge er iväg ut med Stena för 5500 kronor och 10 brickor till nästa tisdag. Ja, tack. Hej då. Hej då. Hej, hej. Det var inga dåliga grejer. Och så går vi vidare nu med två rader. Nu ska vi spela två rader. Man vinner fortfarande 100 kronor om man får två rader. Här kommer nästa nummer. Och det är så att två rader som ska ringa. Ivar 23, 23. Bertil 9, nummer 9. Gustav 53, 53. Olof 64, 64. Niklas 32, 32. Niklas 45, 45. Gustav 56, 56. Bertil 13, 13. Olof 70, 70. Ivar 29, 29. Bingo! Det var det bingo, två rader. Jag låg bra till här. Två rader, 100 kronor. Hallå? Hallå. Vad heter du? Ann. Och ringer ifrån? Vegastan. Välkommen Ann. Tackar. TU eller R? Vi tar R. Vi tar R. Nordstadsspelet. Jaha. Jajamän. Och det är alltså de här gula rutorna, det är de blåa gatorna och det är de gröna spårvagnarna. Och här kan man vinna mellan 400 och 10 000. Det man vinner här, det är alltså presentkort nere i Nordstan.
Jättefina butiker där, vet du väl. Hemköp, Åhléns och allt vad man vill handla, du. Ja, du bara luras. Vi börjar bara luras. Vi tar den gula först. Första. Båten. Ja. Viking. 300. Och gatorna? Ja, Postgatan. Postgatan, ja. 300 gånger. Nej. Gånger ett. Och så spårvagnarna. Vilken vagn ska vi ta, Oskar? 1, 3, 5, 7, 8. Sjuan. En liten Oskar var det, va? Ja. Ja. 300 gånger. Gånger 3, 900. Tackar. Tack ska du ha. Grattis. Hej. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Vem är du? Jag heter Marina. Välkommen, Marina. Tack, tack. Och du håller hus var då? I Bagaregården. I Bagaregården? Mm. Inte så väldigt långt ifrån oss här nere, du. Nej. Det är låda till dig. Vilken låda ska du ha? Jag tar nummer 13. Nummer 13. Ja, tack. Bor du alldeles uppe vid Rebergsplatsen, eller? Ja, Värnsgatan. Ja. Nu kommer 13. Mm. Delikatesser. Wow. Delikatesser. Kanonbra. Fantastiskt. Mm. 2500 kronors presentkort och butiken finns i saluhallen. Där finns allting utav delikatesser. Wow. Grattis. Jättebra. Hej. Tack ska du ha. Hej. Hallå? Hallå. Vad heter du? Jag heter Kristina och är från Backa. Mycket välkommen. Tack så mycket. Det är låda till dig också, Kristina. Ja, nummer 14 ska jag vilja ha. Den ska du absolut få. Här har vi den. Tack. Möbler. Ja, tack. Vi ska se vad det är för något idag. Du kan förnya ditt hem här som du har helt enkelt vunnit den här bokhyllan. Le Mans heter den. Eller om du hellre vill välja andra produkter så har du 2500 kronor att köpa för. Mm, tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Och då gäller det tre rader. Tre rader på samma bricka, kan vara på vilken ruta som helst. Tre rader, 200 kronor. Här kommer nästa nummer. Kommer här. Gustav 50, 50. Olof 75, 75. Ivar 17, 17. Ivar 21, 21. Niklas 38, 38. Bertil 14, 14. Olof 62, 62. Niklas 37, 37. Gustav 49, 49. Bertil 8, nummer 8. Bingo! Där fick jag en rad, men vad hjälper det? Man skulle ha haft två till. Tre rader har du fått det nu, 200 kronor. Verkar som det var en sen bingo, då kan väl passa på lite grann när det gäller jubileet nästa vecka. Så ska vi alltså spela ut en väldig massa grejer som Sverre har skrivit ner här. 8 stycken matspel bland annat. 8 matspel. Där vi ringer upp folk som får, eller de på telefon eller på lottnumret, och så får man ringa in och spela redan då. Här är lotterna. 7 stycken bingohjul där man kan vinna 25 000 på samtliga. 16 hemliga lådor som vi lottar ut. Det är viktigt, det har vi aldrig gjort förut. Lottar ut alla 16 lådorna. Plus 10 tv-apparater, jubileumsspelet, jubileumspaket, personnummerbingo. Kommer du ihåg när det började en gång i tiden? Då hade vi personnummerbingo. Den kommer tillbaka. Extra Göteborgsljusdragning, 100 jubileumstårter och en väldig massa lyckonummer.
och vikingarna på scen på söndag det. Hallå? Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Melker heter jag. Hej på dig, Melker. Hej. Där hade vi en speceriaffär på St. Paulgatan en gång i tiden som heter Melkers, men det var inte du, va? Det var inte jag, nej, men jag har varit där. Du har varit där? Ja. Var bor du? I Bergsjön. Ja. Nu ska vi stå på hjulet här och blir det en jämn siffra får du spela på Nordstadsspelet, blir det en ojämn siffra i Maxispelet. Ja. Nordstan jämn. Och det blev det en tvåa. Då har du chans att vinna mellan 400 och 10 000. Börjar vi med de gula här. Viking, Gustav Adolf, Operan, Johanna i Brunnsparken och Läppstiftet. Tar vi Operan då? Vi tar Operan. 300 kronor. Och så på gatorna. Spannmål på Södra. Spannmålsgatan. 300 gånger 4. 1200 redan. Tackar. Och spårvagnarna är 3, 5, 7 eller 8. Tar vi 7an. Tar vi 7an. 1200 gånger 2. 2400. Ja, tackar för det. Gratulerar. Tackar. Hej, hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vad heter du? Agda Johansson. Hej på Agda. Ja. Och ringer du från? Jag ringer från Länsmansgården. Ja. Men du härstammar från Skåne? Ja, det gör jag. Var då någonstans? I Österpitter, det ligger in till Helsingborg. Jajamensan. Ja. Hur länge har du varit i Göteborg då? Jag har varit här i 27 år, tror jag. Ja. Då är det Maxispelet som ligger dukat framför dig här. Det är 75 nummer. Du kan vinna 20 000 om du säger det direkt nu, eller 10 000. Nej, nu ser jag inte den här. Nej, och så har du 1000 kronor för varje färg. Ja, men kan... jag kan väl bara ta det. Det har inte spelats på innan, va? Inte idag, nej. Nej, då kvittar det vilket jag tar. Ja. Jag tar nummer 8. Ska vi se vad det kan vara här. Jag lever på en slump. En lila tusenlapp har du. Ja, det var ju jättebra. Och sedan? Så kan jag ta nummer 22. 22, ja. Inte lila nu. Nej. Den var blå. Nu har du 2000. Det var jättebra. Ja. Vad ska jag nu ta till Och bättre ska det bli. Vad ska vi hugga till med? Ja, vi tar 27. 27, ja. Ja. Ska vi se. Inte lila eller blå. Nej. Den var gul. Nu har du 3000. Ja, vad fint. Ja, visst. Och sen? Sen tar jag 44. Så tar vi 44. Nu ska den vara grön eller röd eller svart. Ja. Den var röd. Nu har du 4000. Ja, vad bra. Ja. Nu får du fortsätta. Tror jag det? Jajamän, du ska ha en grön också. Ja, då tar jag 53. 53, ja. Den, du, vet du vad det står på den? Nej. Det står 10 000. Jag kunde ge mig franken. Ja. Du fick den lite för sent, men du får en tusenlapp för den. Nu har du 5 000, får du en grön, vinner du 6 000. Fortsätt. Får jag fortsätta? Jajamän. Då tar jag 61. Då tar vi 61. Den var grön. Agda. Ja. 6 000 kronor. Det var marvel. 6 000. Ska du komma ner och hämta er i Gamlestaden så går du till ICA Maxi och handlar rejält. Det kan du ska göra. Ja, visst. Ja. Grattis. Ja, tack. Hej då. Hej, hej. Hej, hej. 6 000 tog Agda på direkten. Så glad ska man vara det då man vinner. Nu är det 1000 kronor det handlar om. Här är vinsten. Du har chansen att vinna presentkort på 1000 kronor i butiken som allt du behöver i textilier. Härliga påslagansätt i fräcka färgkombinationer finns det också gott om. Badrockar, mattor, draperier, handdukar. Och du har också ett stort urval av tyger och gardiner med tillbehör. Så antingen du vill sy själv eller köpa färdigt så kan du göra det här. Butikerna ligger på Redbergsvägen eller på Visegrensplatsen. Grattis! Tyger eller gardiner för 1000 kronor. 3 stycken nummer oavsett serie. Första kommer nu. 14 186 eller... 10 953 eller 13 149. Har ni någon av de tre nummerna har ni alltså vunnit 1000 kronor. Då får ni hämta presentkortet här nere i Gamlestaden, Gamlestadsvägen 2 eller Kungsalls bingo på Kungsgatan. Vi ska nu se vilka som ska få gå på fotboll. Nu gäller det för Gais, förstår ni. Gais och Åtvidaberg den 10 oktober klockan 15.00. Det kan vara den matchen som avgör om Gais går upp i Allsvenskan. Här är en som ska få 2 biljetter till den matchen den 10, nämligen Vinny Olsen, Rosmaringatan 2 i Angered. Vinny ska gå på Gais.
Och så har vi en till som ska gå på Gais. Två biljetter också till Gunilla Leandersson, Viktor Rydbergsgatan 13 ska gå på Gais. Och så tar vi en till. Här har vi en Inga Johannesson, Beryllgatan 49 i Frölunda. Det är bra, det är tre flickor, inte en enda huligan har vi dratt nu. Det blir ordning och reda på den matchen. Och så tar vi en till som ska gå och se den, två personer. Milda heter hon i förnamn. Vad heter du sen? Karolius eller någonting? Karolins. Milda Karolins, Blidvädersgatan 35 i Göteborg. Hon ska se Gais och Åtvidaberg också. Det blir ett helt gäng som sitter där. Välkomna att se den matchen. Vem ska få första kinkset på matspelet? Här kan man vinna 150 000 om man har lite tur. Mycket tur förresten. Här är en som har skickat in men inte skrivit något telefonnummer. Allting är så fint ifyllt utom telefonnummer. Vi skickar två brickor till dig du. Får dra en ny här för det går inte. Åh, min tuna har fastnat lite här. Jag drar en ny här på matspelet. Hej på dig Maud Svensson. Hej på dig Loket. Välkommen. Tack, tack. Du visste att det var jag. Ja, jag ser dig. Ja visst, hej. Hej. Nu har du alltså vunnit 10 brickor till nästa vecka. Det är alltså nästa tisdag, inte till jubileet nu utan till tisdag nästa vecka. Ja. Och så ska du se om du kan få ett rätt nummer här mellan 0 och 9 så du får spela på matspelet. Oj då, vad står den på tvåan? Det säger 8. Jaha. Du räknar ut, står den på 2 så säger du 8. Nej. Jag bara låtsas. Ja, nu ska vi se. Nej. Du skulle ha hållit fast vid tvåan ja, du. Skulle jag gjort det? Du har 10 brickor till nästa tisdag. Ja. Gratulerar. Tack så mycket. Grattis. Hej, hej. Och så går vi till Göteborgsljuset. Samarbetet med Lucia-kommittén, Göteborgs Lucia. 5 kronor kostar att vara med. Då stöder man Lucia-kommitténs arbete. Plus att man är med i ett väldigt fint lotteri. 3 stycken ska vinna 1000 kronor var. Här kommer den första. Riktigt, 5 kronor så lägger man i lådorna där, det såg ni där, de blåa vita, de kan ni nu. Här är den första 1000 kronors vinnaren. Lilly Winberg, Bangatan 54 i Majerna. 1000 kronor Lilly. Och det är många som handlar om det här tror jag. Lilian Johansson, Rubergsgatan, finns det en sån? Ruburgatan, Ruburgatan i Frölunda. Fast du kände igen där Lilian. Och här har vi en till, 1000 kronor, där har vi en femma. Så kan man också göra om man vinner, kan man skicka in en vanlig sån här. Bara man skriver namn och sätter på en femma. Bengt och Eva Kvick, Djurgårdsgatan 30 i Göteborg, 1000 kronor, gratulerar. Det kommer fler vinnare när det gäller detta sedan. 500 kronor och 100 kronors vinnare när det gäller Göteborgsljuset. Vi har inget bingospel när det gäller bingohjulet nu i första spelet. Men vi ska lotta fram vem som nästa vecka ska få spela på bingohjulet här. Vem ska få spela på bingohjulet? Jo! Serie 1780, just det ja, och lottnummer 10483. Och där kan man som mest vinna nästa vecka 21 520 kronor. Hör av dig du som har den lotten så fort du någonsin kan. Det är nästa tisdag alltså som du ska spela, inte på jubileet utan nästa tisdag ska man spela. Jag har Johan, han är en flitig låtskrivare som spelar keyboard i orkestern här, som är alltså Lena Paulsson. Så nu har han skrivit en låt som heter Semester. Njut av detta. Jag flyger bort i dröm och fantasi och resan bär till solen och till värmen. Och efter alla timmar med en resekatalog så önskar man att sommaren varit närmre. Och vart min resa bär, det spelar faktiskt ingen större. Solen är het,
Jag måste hem så vill jag stanna kvar. Där glädjen fyller vår kropp och sinne. Man säger borta bra, men hemma bäst, för att det finns mycket mer att se. Försök att upptäcka allt som livet har att ge. Så låt oss åka på semester, lite samba, dans och fester. Rivig semester utav Lena Paulssons. Edith Tiberg, hej Edith. Ja, hejsan. Hej. Hej. Jajamän, välkommen. Tackar, tackar. Jag hörde, så roligt. Gör du det? Ja. Ja, var bor du någonstans? Vid Vänersgatan. I Kviberg? Ja. Mycket välkommen. Tackar. Du hade tur att lottas fram och få spela matspelet på din lottsedel förra veckan. Ja, vad glad jag har blivit på det. Ja. 2500, 7005, 12005, 30000, 90000 och 150000 kan du vinna. När det är tre lika så är det slut, det vet du. Ja, men det får jag har glömt bort det. Vet, ja, då, du ska välja ett nummer mellan 1 och 36 först nu. Vad tar du? Mellan 1 och 36? Ja. Ja, då tar jag 25. Då tar du 25. Mm. Och då börjar du med 2500. Nu ska du inte ha någon mer sånt, så du. Vad tar du sen? Ja. 13. 13, ja. Och då fortsätter du med 7500. Och sedan? 21. Är det någon du pratar med där också? Nej då. Jag sitter alldeles ensam. Du håller kollen själv, ja. Ja 21, då vänder vi på den. 7005 igen. Ta en sån till. Det är gula färger, ja. Den här är alltså grön. Du ska alltså, ha en grön till nu, ser du. Så får du 7 Då får du 7 och 5. Jaha, du. Mm. Jag ska veta oss för den då. Jaså? Du är ute efter större saker, du. Vad tar jag du? Jag varför inte när man verkligen har kommit fram kan man försöka. Absolut. Man aktar för 2 och 5 bara. Vad tar du? Nummer 5. Nummer 5 här uppe. Den är 12 och 5. Det är jag. Den var lila. Vad tar du sen? 35. Då tar vi 35. Du håller det till femmorna. Vad sa? Du håller det till femmorna. Ja. 150 000 du. Oj, oj, oj. Ja, ja visst. Och nu då? Ja. Vänta, 30. 30 tar vi, ja. Mm. Den har vi här, ser du. 12 och 5. Nu har du 2, 12 och 5 också. En lila. Jaha. Får du en grön eller en lila nu så är det slut. Ta en röd till först, 150. Vad tar du sen? Oj, oj, det är så stor som 36 kan jag ta då. 36, ja. Ja. Usch, då fick du en 2 och 5 där, du. Det är 3 där nu då. Nej, 2 stycken har du. Du har 2, 2 och 5, 2, 7 och 5, 2, 2 och 12 och 5. Blir det ljusbrun, grön eller lila så är det slut nu. Ja. 15. 15, ja. Nej, bara 2 och 5 du. Nu fick du den tredje 2 och 5 i ditt. Säger du det? Ja. Ja, men det är bara bättre det än ingenting. Absolut. 2500 kronor är stort grattis. Tack. Hej då. Hej. Hej. Ja, det är ett fint spel här. Roligt spel här. Det är lite spännande faktiskt. Det var ju långt. Hon hade bara 1, 2, 5 så kom det 2 på raken. Nu ska vi spela bingo. Det är B-spelet.
Vi ska lotta ut först, ja. Lotta ut vem som hemifrån nästa tisdag ska spela på detta. På tisdag alltså. Serienummer 1775 och lottnummer 12020. Just det, ja. 1775, 12020. Nästa tisdag ska du försöka dra på 150 000 matar hemma. Nu ska vi spela bingo i alla fall. Nu är det alltså B-spelet det handlar om. Och det gäller en vågrätt rad 100 kronor. Här kommer det första numret. Olof 74, 74. Bertil 10, 1, 0. Gustav 57, 5, 7. Niklas 31, 3, 1. Olof 75, 75. Gustav 51, 51. Bertil 13, 1, 3. Bertil 12, 1, 2. Och Bertil 8, nummer 8. Ivar 29, 2, 9. Olof 66, 66. Ivar 25, 25. Bertil 3, nummer 3. Bertil 2, nummer 2. Bertil 5, nummer 5. Nu är det många Bertil, men det är alltså vågrätta rader som räknas här. Ivar 24, 2, 4. Niklas 45, 4, 5. Ivar 23, 2, 3. Niklas 32, 3, 2. Bingo! En rad är klar. 100 kronor alla som har fått en rad. Vilken butik som helst som säljer tisdagsbrickor. Hämta ut pengarna. Hallå? Ja, hallå. Vad heter du? Jag heter Ellen. Och ringer ifrån? Ja, jag ringer ifrån Kärra. Men annars? Jag bor i Landvete. Jamen. Ja. Landvete, kan du inte se detta? Nej, vi kan inte det. Vem är du hos? Jag har goda vänner. Ja. T, U eller R? R. R. Båtspelet. Båtspelet. Vi hade förresten en väldigt trevlig resa i torsdags, vi som var med på den. Det gör vi om den här månaden också, så att ni vet att ska ni med på den resan så ring och beställ platser. Jag vet inte hur det ser ut där. De tar ju bara, vad är det nu, 400 stycken som kan få åka med där.
Jaha du, du känner till detta? Ja, det gör jag. Du har vunnit 500 plus 10 brickor till nästa tisdag. Ja. Tar du en nere så är det självklart, det blir svårare och svårare ju högre upp du tar. Ja. Varsågod. Men vi chansar ändå på L. Ludvig. Ja. L som är Ludvig. Ja. Då ska vi se. 10 000! Det där. Tack nu. Så mycket! Ja! Först kan den lille pojken Andreas 5 000 förut, nu tog du 10. Ja, det är 10. Lika bra att ta när man är framme. 10 500 kronor plus 10 brickor till nästa tisdag. Ja, tack så hemskt mycket. Grattis! Tack! Hej, hej! Hej, hej! Hej. Hallå? Hallå, ja. Vad heter du? Birgitta Wallén. Och ringer ifrån? Kortedala. Välkommen Birgitta, nu ska du välja en låda. Ja, vad vet jag inte vad vi ska hitta på. Nej, men det är ju många fina lådor kvar du. Ja, nummer 4 tar vi. Nummer 4, ska vi se om bowlingtoktet kan vara här. Nej, tack. Alltså, det vill vi inte ha. Nu kommer 4. Tack. Kaffe. Jaha. Du dricker väl kaffe? Jajamän. 25 kilo, dessutom det du ser på bild är en ryggsäck, en hushållsbryggare, en termos och en jättefin kaffeburk. Tack så mycket. Grattis. Tack för det. Hej. Hej. Och alla vinster hämtar ni alltså Gamlestadsvägen 2, öppnar klockan 11 imorgon. Klockan 11 imorgon och framåt, då kan ni hämta era vinster när det gäller lådorna här. Hallå? Hallå, ja. Vad heter du? Malin Jonasson. Hej Malin. Hej. Du pratade med någon där hörde jag. Ja, min pappa. Ja. Ola, att han ska lägga på luren. Alltså, var det han som ringde upp? Nej, han sitter där och pillar på sladdarna. Alltså han var där och fippla. Ja. Vad ska du ha för nummer? Jag kan ta nummer 6, tack. Nummer 6. Var bor ni? Jag bor i Mölndal, jag är hos mina föräldrar nu. Och de bor? I Västra Frölunda. Ja, nu kommer 6:an. Tack. Glasögon. Ja, tack så hemskt mycket. Visst, det är 2 500 kronors presentkort. Eller om ni vill åka till Idrefjällen på nästa sommar. Ja, det låter en stuga med 8 bäddar väntar. Hej då! Tack för det, hej då! Hej, hej. Nu ska vi ta 2 rader. Nu gäller det 2 rader. Det är fortfarande 100 kronor när man får 2 rader på samma bricka. Det kan vara på olika rutor, det vet ni nu. Här kommer nästa nummer och gäller alltså 2 rader. När ni får det ska ni ringa. Gustav 50 50. Ivar 19 19. Gustav 49 49. Niklas 44 44. Bertil 14 14. Ivar 28 28. Bertil 6, nummer 6. Olof 69, 69. Olof 65, 65. Niklas 39 39. Bingo! Kunde man ju tänka sig, då var det bingo 2 rader. 100 kronor för er som har fått ihop 2 rader. Vi ska ha 3 om en liten stund. Då ska vi ta dem. Hallå? Ja, hallå ja. Vem är du? Ingrid Viola från Frölunda. Heter du Viola efternamn? Nej. Men du sa ju att ingen hette det förra året. Ja. Förra veckan menar. Då var det 2 stycken violer den gången du. Ja, här har du tredje. Det här kommer den tredje, ja. Ja, visst. Bland annat en som körde spårvagn nummer 8 till Mölndal, kommer jag ihåg. Jaha du. Minns du det? Ja, var bor du?
Frölunda. I Frölunda, då åker du aldrig åtta. Nej, jag åker aldrig spårvagn överhuvudtaget. Det gör du inte. Varför inte då? Jag vet inte, jag åker bil. Du åker bil, ja. Ja. Det, är inte så att, det är inte så att du är rädd att åka spårvagn i hemma. Nej. T, U eller R? Varför då? R, Ragnar. Ragnar? R, ja. Heter han Ragnar som sitter där? Ja, just det. Det är han som har vunnit. Undrar på att han vill ha R. Han är så blyg. Så. Ja, han är jag. Hemlig låda. Ja, nummer 9. 9? Den har jag. Har han sagt det innan? Ja, han vann bowlingklotet där förra gången. Alltså, ja, men det är ett tag sedan vi hade det nu. Så ja, det måste... men det var jättebra. Jag är bowlingänka, förstår du. Han spelar flera gånger i veckan. Säger, börjar han med det när han fick klotet, ja, eller? Säger du det? Ja, bästa vinsten. Så du vill bli om med honom sådär då? Nej, men jag unnar honom att spela. Alltså, var det det du menar? Ja. Jag tänkte, det var bästa vinsten vi har fått. Han är aldrig hemma. Ja, nej, bowling. Men han tycker det är så roligt. Ja. Nu kommer nian. Mm. Smycken. Nu får du, ser du. Nu kommer du att få denna gången. Ja, tack. 2500 års jubileran som finns över hela stan. Finns butik i Kungsgatan, Eken Center i Kolder i Femmanhuset och Sporthus för detta Backa 3. Och ni bodde i Frölunda, då har du ju närmast till, ja, vad det nu kan vara. Du får åka in till centrala Göteborg. Ja, grattis. Tack för det. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Det är Kenneth Eriksson från Pettile. Kenneth Eriksson från Partille, välkommen. Tackar. Te eller U? Jag får väl chansa med te då. Då tar vi te. Norstadsspelet. Norstadsspelet. Nu hänger det så rum. Vi ska ha 400 eller 10 000 eller något mitt emellan. Vi börjar med de gula. Då tar jag... Kamera. Viking. 300. Gatorna. Då tar jag Norra Hamngatan. Norra Hamngatan vill du ha 300 gånger 2, då har 600. Och så spårvagnen. Då tar jag nummer 5. 5. 600 gånger 5. Det, ja. 3000, Kenneth. Kanon. Grattis. Tackar. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Magnus Kalander från Frölunda. Välkommen, Magnus. Tackar. Var bor du i Frölunda någonstans? Klatos. Klatos, ja. Du, nu har du lådorna dukade här. Okej, då kan vi ta nummer 11. 11 ska du ha. Vad har du gjort idag? Jag bara slappat lite. Vart hemma idag? Ja. Ja, vad gör du annars då när du inte är hemma? Tillverka isoleringsmatta till bilar. Jaha. Det låter spännande. Ja, det är det. Väldigt spännande. Ja. Ja, det är bra. Här kommer 11. Okej, tackar. Hem och hushåll. Okej. Okay. En väldig massa grejer här, så du tittar, ska du se. Kaffekokare, köksmaskin, personvåg, eltandborste, rakapparat. Allt detta hittar du på stationerna som finns runt om i Göteborg. Nej, perfekt. Grattis. Tackar, tackar. Hej då. Hej. Hej. Och så tar vi tre rader. Tre rader. Och nu vinner man inte 200, utan nu vinner man 300 kronor om man får tre rader. Och här kommer faktiskt nästa nummer. Niklas 33. 3-3. Gustav 52. 5-2. Ivar 20. 2-0. Ivar 16, 1-6. Bertil 7, nummer 7. Nu ropar de här i studion. Tre rader. Olof 64, 6-4. Bertil 1, nummer 1. Niklas 37, 3-7. Olof 63, 6-3.
Nu haglade bingo här i studion. Gustav 54, 54. Bingo! Och nu haglade inte mer. Men många har fått tre rader nu. 300 kronor, det är ju inte fy skam. Räcker till 10 brickor till finalspelet nu, eller 10-årsjubileet på söndag, för man vill växla in det så. Hallå? Ja, hallå. Vad heter du? Jag heter Elna. Välkommen, Elsa. Elna. Elna? Ja. Varifrån ringer du? Frölunda. Välkommen. Tackar. Jag slår på hjulet. Får du en jämn siffra ska du spela Nordstadsspelet. Får du en ojämn maxispelet. Och det blir en ojämn siffra. Det är mat att vinna. Det är 20 000 eller 10 000 om du tar det i första läget. Annars är det 1000 för varje färg. Det gick ju väldigt bra för Alma förut. Nu är det Elna som ska försöka. Ja. Vad börjar du med? 47. 47. Gul 1000 kronor. Och 30. Då tar vi 30, inte gul nu. Röd, nu har du 2000. 9. 9. Ser du tvn eller? Ja. Ja. Inte gul eller röd. Grön, nu har du 3000. Ja, bra. Ja, visst. 64. Och så 64. Då ska den vara lila eller vad är det mer? Blå, va? Lila eller blå eller svart eventuellt. Den var grön. 3000, Elna. Ja, jättebra. Grattis. Tack för idag. Hej då. Hej. Hallå? Hallå. Vad heter du? Helena Westling. Välkommen. Tack. Var ringer du från då? Från Hisingsbacka. Ja. Nu ska du till Nordstan och handla sen för det du vinner här. Ja, tack. Då börjar vi med de gula. Skandinavien. Ja, den har vi ju inte en gång. Det är faktiskt operan det, det ser ut som. Ja, operan är det. Det var den du hade tänkt dig? Ja, tack. Ja, operan tar vi, ser du. 300. Och så gatorna. Södra Hamngatan. Södra Hamngatan. 300 gånger 4 är 1200. Och spårvagnarna? Trean. 1200 gånger 5, va? 6000 kronor. Tack så mycket. Grattis. Tack. Hej då. Hej då. Nu är det lyckonummer igen. Titta på första sidan. Här är vinsten. Sportiga kläder för herrarna. Lediga kläder för herrarna. Men naturligtvis också för damerna. Och här kommer festkläderna för alla. Glittrigt och festligt och rätt när det ska firas. Kläder för 1000 kronor. Grattis! Även här alltså tre stycken nummer oavsett serie som vinner 1000 kronor här gången kläder. Första. 13 000. 14. Andra. 12 100. 16. Och tredje. 14 536. Något av de tre nummerna. 1000 kronor kläder hämtas alltså. Presentkortet på Kungsgatan, Gamla Grand, på bingon där, Kungshalls bingo eller Gamlestadsvägen 2. Nu ska vi se vilka som vinner gäster i studion. Nu ska vi dra fram här, förstår ni, lotterna till söndagens jättefinal. Dit man nu kan bli gäst i studion om man har lite tur i dragningen. Följande, två stycken vinner två platser var till söndagen då vi börjar 19.30. Välkomna hit. Två stycken, Evy Bartmar, Plantarsgatan 7, Göteborg, naturligtvis. Eller och rättare sagt, två stycken. Går också till Gullan Orvestad, Dälavägen 62 i Lindome, som också ska sitta här i studion på söndag på våran final. Och jag drar det en gång till, det är alltså en jättefinal vi ska ha. Vi har skrapat ihop väldigt mycket av det gamla. Vi ska visa roliga samtal ifrån den här tiden, höjdpunkter, och vi ska ha en väldig massa spel. 8 matspel alltså, 7 bingohjul, 16 hemliga lådor. Och de hemliga lådorna lottar vi ut på lottnumren. De här 16 lottar vi ut på lottnumren så alla har lika stor chans. Även ni som tycker att det är svårt att komma fram på telefon. Så där kan man vinna allt det vi har i lådorna. 10 tv-apparater extra. Jubileumsspelet som är någonting speciellt vi har hittat på. Personnummer bingo. Extra Göteborgsljusdragning, ja. 100 jubileumstårtor. Och lyckonummer den här gången, det är 1000 kronor kläder på Kappahl, är 1000 radio- och tv-expert, det är 2000 jubileumsvinst och det är 5000 fritidsresor, det är jubileum. Och så är det vikingarna och så ska Pierre komma med sitt dragspel
och sen massa höjdpunkter ifrån. Jag tror inte vi är färdiga förrän ett på natten där. Om vi börjar 7:30 så är det låg. Vid klockan 1 kan vi gå och lägga oss. Då tror jag det blir en... Det är vilken fest, 10-årsjubileum. Skaffa brickor ordentligt nu. Nu ska vi se vem som vinner matbildchansen. Nu ringer vi. Ja, det är Gun. Hej Gun. Hej. Gun Lembäck. Ja, just det. Du har ett sånt där härligt klistermärke som du klistrar på. Det är så lätt att se vad det står också. Ja, ja det är skönt. Ja, visst är det det. Ja. Du har vunnit 10 brickor till nästa tisdag. Jaha. Nästa tisdag alltså. Det tackar jag för. Och så har du chansen att säga rätt nummer på hjulet mellan 0 och 9. Jaha. 6. 6. Blir det 6 nu ska du få spela på matspelet. Mm. Nej. Det blir ju inte det. Det blir en etta, du. Ja. 10 brickor till nästa tisdag. Ja, tack så mycket. Gratulerar. Hej då. Hej då. Göteborgshuset igen. Övriga vinnare där. Först ska vi ha 4 stycken som vinner 500 kronor var. Ska blanda lite grann här i. Här har vi den första 500 kronors vinnaren. 5 kronor där, ja. Berit Andersson ifrån Lejonslättsgatan i Mölndal. 500 kronor också till... Solveig Rangmar, Fredåsgatan 24 i Mölndal. Sen har vi 500 kronor till Majvor Johansson, Ljungkullen 36 i Sävedalen. Och 500 kronor till, här ska vi se, här har vi en. Per-Erik Johansson, Årstidsgatan 12 i Göteborg. Gratulerar 500 var. Nu kommer det 50 namn rullande som vinner 100 kronor presentkort var. De kommer hem på posten till er. Titta om ni finns med. Lycka till. Tack så mycket för härlig stillsam musik. Samtidigt så såg namnen rulla fram. Det kom några sladdnamn på slutet där, men det var väl samma som var i början, hoppas jag. Ni som fanns med, 50 stycken, får alltså era vinster på posten. Här är några som får vinsterna direkt. Här ligger de, tusenlapparna. Stora högar. Va? Veronica Borg, mm. Välkommen. Tack, tack. Jag spelar på bingohjulet och detta är? Min dotter. Tjänare. Nu gäller det alltså att komma hit in. Det är det bästa. Och då är det 22 630 kronor. Och 2263 om du hamnar på 1%. Men det ska du inte göra. Du ska hamna på bingo där nu. Okay. Nu slår vi. Mm. Ytterhjulet. Var bor du i stan? Hisingen. Ja. Bingo ska vi ha. Ajajajaj. 1%, va? Kom här, 2263. 1, 2, 100, 200 och 300. Mm. Tack så mycket. Grattis, tack, tack. Grattis. Här får du en kram och så lite blommor från Kiki också. Vi får göra såna här egna brickor som hon gör i reklamsnutten där. Bingo! Skriker hon i ett kör. Undrar på att de blir vansinniga de bredvid oss när han lägger sidor och säger... Det är faktiskt bra. Nu ska vi lotta fram vem som får spela här nästa tisdag på det här hjulet. Nästa tisdag. Serienummer. 1777 och lottnummer. 11617. Har ni den lotten, hör av den redan imorgon. Vi vet att du finns. Du ska hit nästa tisdag, alltså kommande tisdag. Inte jubileumsändningen på söndag, utan tisdag är viktigt. Alla de här låtarna som vi hör Lena Paulsson spela, de finns på en jätteny fin CD naturligtvis. Och nu kommer en låt som inte är skriven utav han keyboardkillen, utan nu är det en gammal Ella Fitzgerald-låt. For Sentimental Reasons. Mm.
Jättebra Lena, tack så mycket. Nu ska vi anropa här igen, för nu ska vi spela matspelet. Monica Torinsson. Ja, hej dig. Hej på dig. Var bor du? Jag bor i Gamlestad. Du bor i Gamlestad, ja. Ja. Du, Monica Torinsson, Torinsson. Kanske inte är sådär jättekonstigt namn, eller vanligt eller ovanligt, jag vet inte. Men Kalle Torinsson. Ja. Känner du till det? Ja, det gör jag. Hur i förhållande till honom hade du? Det är min svärfars bror. Det är din svärfars bror, ja. Kalle Torinsson som drev Bagaregårdens bandylag och arrangerade mesta på Ornäsfältet en gång i tiden. Ja, precis. Så var det. Slottsbron och Lesjöfors kom hit och det var 15 000 som stod och frös i älv i Ornäsfältet och tittade på detta. Ja. Och det var alltid Kalle som var den som drev det. Jo, jag har hört det. Nu ska du spela på matspelet och du har chans på 150 000. Ja. Du ska undvika 2 500 så länge som möjligt. Ja. Vad börjar du med? Jag börjar med nummer 5. Nummer 5. Du ska undvika så länge som möjligt, inte ta det med en gång. Ja, men det brukar vara mitt turnummer. Ja, en är ju inte så farligt. Nej. Och sen? En nummer 13. Sen tar vi 13. Mm. Nej! Nu ligger du illa till, du. Vi gör inget. Nej då. Och sen? Vi tar nummer 29. 29. Mm. Ja! Du hade ingen tur. Jo, men det var kul. Va? Jag är jätteglad. Ja. Mm. Gratulerar. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack, hej. Så det kan bli. Vi lottar nu fram en som nästa vecka ska vi hoppas ha lite bättre tur så man får hålla på en stund i alla fall. Serienummer 1778 och lottnummer 13287. Har du den lotten? Så har du alltså möjlighet att höra av den redan imorgon så vi vet att du finns. Du ska spela hemifrån på telefon nästa tisdag. Föreningsdraget, ja, det är väldigt viktigt för föreningarna med bingolotto. Även den här tisdagsbingon inbringar mycket pengar till de som strävar och säljer lotter. Där kommer föreningarna som dessutom har chansen nu i föreningsdraget att vinna ytterligare resepresentkort. Titta på föreningarna nu. Håll tummarna för just den föreningen som ni sympatiserar extra med. Och de som har en boll här, försök att sträva så ni kommer upp i 2 bollar. Chanserna dubbleras och mer pengar att tjäna. Och tisdags bingon lever vidare. GK Vasa Iterna som hade lite otur igår i Allsvenskan. Förlorade med 1 mål mot Göteborg 5. Säljer 19 bollar hade de. Bra. De har gjort en fantastisk insats här i Allsvenskan i handboll. Sävehof 26 ligger också i Allsvenskan i handboll. Kommer snart Lundby och Lunden har 10 bollar var. Liksom Mölndals hockey och Mölndals bordtennisklubb. Skogen har 12. Utsikten 13 och Frölunda 34. Frölunda som stod i ÖIS igår i Allsvenskan. Gjorde bra. 602 i högsta nummer. Då är Leif Thorén som är kontrollant idag. Han står redo där nu och rullar runt den här tunan. Och klippa upp den och sen dra fram den första som vars nummer, den som motsvarar det, vinner 5 000 kronor i resepresentkort. Lägger vi med ryggen häråt, ja. Och så kommer första tusenlappen. Det blev 586. Det var högt nummer. 586 har ni där som ni ser. Det är Sagros IK som vinner 1 000. Här kommer ytterligare. Det blir nummer 190. 190, Gunnils IS, 1000 kronor. Fortfarande chansen att bli en kvalplats till Allsvenskan för Gunnils, om du vill säga. Tredje tusenlappen. 599. Det var vi nästan över hos det, va? Nej, det var på gränsen. Örgryt IS får en tusenlapp där ute och resa för. Och så 1000 kronor till. –434. –434 har vi där. Det är Mölndals handbollsförening som får 1000 kronor. Ytterligare 1000. –Och det blir 94. –Sista tusenlappen går till... Vad står det? –Dam- och vandringsförening natur. Dam- och vandringsnaturvandrarföreningen.
Vad i helsike är det för en förening? Det är bara en massa damer som är ute och går där. Ja, gubbarna får hänga med också där i alla fall. Dam och vann, naturvann förr var det i alla fall som vann 1000 kronor. Just det, på den går, nu ska vi ut och resa för 1000 kronor. 5000! 5000, nu vänder vi på det. 291. Och det ser ni att det är Sävehof som får 5000 kronor. Tack så mycket, Leif. Och det finns många sådana här fina föreningar som den här naturvandrarföreningen är runt om som kan tjäna pengar på detta också. Ni gör en fantastisk insats och har säkert en friskvård som är betydligt större än de flesta idrottsföreningar. Lycka till allesammans, nu ska vi spela C-spelet. Nu är det C-spelet det handlar om. Och här kommer första numret. En vågrätt rad. Gustav 54. 54. Gustav 56. 56. Ivar 16, 1-6. Bertil 15, 1-5. Bertil 14, 1-4. Niklas 32, 3-2. Olof 70, 7-0. Bertil 13, 1-3. Ivar 19, 1-9. Olof 64, 6-4. Olof 61, 6-1. Nu ska jag bara ha 44 här. Olof 72, 7-2. Niklas 35, 3-5. Olof 65, 6-5. Gustav 51, 5-1. Niklas 42, 4-2. Olof 69, 6-9. Olof 62, 6-2. Niklas 38, 3-8. Bingo! Här sitter jag med min 44. En rad 100 kronor. Men här är det viktigt sen med två och tre rader också. För 200 kronor på två rader och 500 på tre rader. Hallå? Ja, hallå, ja. Vem är du? Uno. Uno? Olsson. Hej du. Var ringer du från? Biskopsgården. Ja. T-U eller R-Uno? Jag tar på U. Det är självklart.
Hus som Juno. Båtspelet. 500 har du och så har du 10 brickor till nästa tisdag. Ja. Och så kan du gå den säkra vägen här nere så har du en 1000-lapp till och 2000 lite mindre säker och osäkra ju högre upp du går. Jag är med Erik. Erik. Ja. Du är ute efter 2000 till nu. Jajamän. Då har du 2500 kronor plus 10 brickor till nästa tisdag. Ja, tack så mycket. Hej med dig. Hej. Det har varit full pott på dig idag. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Ingvar Lundgren. Hej på dig, Ingvar. En hemlig låda har du framför dig. Jaha. Vad har du tänkt dig? Så. Jag tar 10. Du tar 10. Var bor du någonstans? Frölunda. Har du gjort någon nytta idag? Nej, det kan inte påstå. Vart hemma och rört dig lite grann och gått ut, eller? Precis. Ja, men det är lite blåsigt nu, du. Ja. Nu kommer 10. Hemtextil. Ja, det är bra. Ja, det är jättebra. Ja, det är. 2500 kronor, det finns allting, vet du. Ja, sängkläder och tyger och badrumsartiklar och gardiner och allting. Ja, det är perfekt. Grattis. Tack så bra. Hej då. Hej då. Hallå? Är det någon där? Ja. Vem är du? Det är Ella Marklund från Högsbo. Välkommen, Ella. Ja, jag och min son spelar. Jaha. Vad heter din son? Tommy. Ella och Tommy Marklund spelar ihop där nu. Ja. Det är bra det. Vad ska ni ha för nummer? Nummer på låda. Ja, 1, 2, 3, 5, 8, 15 eller 16. 16. Ja, visst. Vem var det som vann, du eller Tommy? Det var Tommy. Det var Tommy som vann. Ja. Ska vi se vad han får här. Ja. Kommer här. Resehjulet. Nu får ni ut och resa, du och Tommy, du. Ja. 500 kronor i taxfributiken på båten har ni redan vunnit. Ja. Då ska vi se vad ni ska åka hem. Ja, du. Ni ska till Fredrikshamn. En festweekend i Fredrikshamn, du. Jaha. Det är rakt över med båten, 2 personer. Ni får frukost och allt möjligt. Och 2 övernattningar i dubbelrum i Fredrikshamn. Och frukost där också. Ja, oj. Det var trevligt. Ja, visst. Ja. Gratulerar. Ja. Hej då. Hej då. Och nu är de viktiga 2 raderna på gång, för redan 2 rader ger 200 kronor nu. Nu fortsätter vi till 2 vågrätta rader på samma bricka. Här kommer nästa nummer, det gäller alltså 2 rader. Fortsätter vi med Olof 66. 66. Niklas 40. 40. Ivar 30, 3-0. Bertil 2, nummer 2. Niklas 31, 3-1. Gustav 58, 5-8. Ivar 28, 2-8. Gustav 59, 5-9. Bertil 11, 1-1. Olof 74, 7-4. Bingo! Ja, då har vi bara 3 rader att sikta in oss på sen då. 2 rader nu, 200 kronor, alla som har fått det. Hallå? Hallå, ja. Vad heter du? Birgit Pelt. Välkommen. Tack. TU eller R? Tage. Norskapsspelet, du? Ja. Ja, visst. Var bor du? Frölunda.
eftermiddag. Ja, vilka är det med som sitter där? Jag hörde dem applådera. Ja, det är min syster, min son och min systerdotter. Ja, då börjar vi med någon jula här. Ja, vad ska vi ha? Höger, läppstiftet. Läppstiftet, ja. Ja. Var det systern eller systerdottern som sa det? Det var systern. Ja. Det är hon som har vunnit, men det är hon, ja. 200 börjar hon med. Ja. Ja, och så har vi gatorna. Postgatan. Postgatan. Ja. Vad heter systern nu? Margit. Margit. Det är hon som har vunnit. Ja, ja. 200 gånger 3, nu har ni 600. Ja. Ja. Och så spårvagnarna. Ja. Nej, 8. 8, säger hon. 600 gånger... Gånger 3. 1800 kronor. Tack. Grattis. Det var rejält jubel. Hallå, hallå. Hallå. Nu åkte Bingolotta i golvet. Det var ju synd om henne. Ja, visst var det det. Vad heter du? Jag heter Gunilla. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Var bor så du? Så ringer jag på Friggagatan. Ja. Och så ringer du för? Min lilla gubbe. Din lilla gubbe? Ja, jag ringer för honom. Vad heter din lilla gubbe? Josef. Lille Josef. Ja. Ja. Vad ska vi ta för ett nummer till Josef nu då? 1, 2, 3, 5, 8 eller 15? Vi tar nummer 8. Ja, tar vi den här. Har, ja, ni varit, har ni varit ute du och Josef idag? Nej, men jag har varit och så var det en kropp i Bäringsgatan med spårvagn. Var det det? Som tur var missade jag den spårvagnen som krockade så jag kom med spårvagnen efter. Jaha, men det var ingen jätteallvarlig krock, va? Nej. Det var rätt stort. Var det det? Jag har inte hört på orden idag så jag har faktiskt inte hört det. Nej, jag har inte hört på råden heller, men jag var på väg hem då. Ja, ja. Mm. Vad gjorde du där uppe i Kviberg? Du bor ju på Friggagatan. Jo, man har bekant uppe i Kortedala. Ja. Och Josef fick inte åka med? Nej, han kör spårvagn varje dag ändå. Var det han som körde spårvagnen där? Nej, han var ledig idag. Han var ledig idag, ja. Ja. Då händer det sånt. När han inte är på vagnarna, då går det åt helsike. Ja. Men imorgon ska han arbeta? Imorgon ska han jobba, ja. Så han ska upp klockan 3. I natt? Ja. Oj, oj, oj. Vilken vagn kör han? Olika. Ja, vilken ska han köra i natt? Vet han det? Redan nu? Ja, men det vet inte jag. Nej, nej. Han ligger och sover nu då för att orka upp. Nej, han sitter jämte mig. Oj, oj, oj. Ja, men han är trött. Han är... Nu kommer åttan. Ja, tack. Godis. Jaha. Nu du. Nu har ni vunnit 5 kilo lösgodis. Men också, förstår du, en underbart fin resa för 2 personer till Danmark. Där ni ska bo 2 nätter på ett engelskt gammalt slott och äta kungligt. Ni ska dit med båt och sen så ska ni njuta utav detta. Ja, och så ska ni med godispåsar varsin och vräka i er hela tiden. Men vi äter ju inte godis. Vi är barnbarnar i då. Ja, får du göra. Ja. Gratulerar, hälsa en bra dag. Hej då. Ja, hej. Hallå? Ja, god afton. Vem är du? Bert Lennart. God afton, Bert Lennart. Senare. Hej på dig. Artisten Bert Lennart från Hisingen. Ja, gärna det. Tack ja, för ja. Det. Alltid något. Är livet bra? Ja, så det är 19 operationer. 19 operationer. Men jag har överlevt. Ja, jag vet. Jag lever utan magsäck och det går också. Det går också, ja. Och idag måste jag berätta, har jag varit på en studio och spelat in Fräckisar och Tjeckisar, en CD som kommer om en 14 dagar. Fräckisar och tjeckisar. Det låter livsfarligt. Jag får nog flytta från stan nu. Ja, det får du göra. Och så missar jag dagens dubbel. Gjorde du det? Ja. Du, säg nu inte hur det gick där ifall det är någon som spelar in. Det är farliga grejer det, vet du. Spelar du någonting musik efter tiden då? Ja, lite grann. Sådär, när jag orkar. Ta nu i låda. Ja, då ska jag ha nummer 3. Då ska du ha nummer 3. Fräckisar. Hoppas det är hästen. Ja, är den med? Jag undrar om den ingen är med aning. Den här gången. Jag tror. Aning. Kläder? Ja, det har jag. Oh. Det räcker med dem. Men nu får du bor ju på Hisingen. Ja. Det är nära för dig. 2500 kronor butiken på Lillåsvägen. Jag går i palter. Lycka till. Hej med dig. Hej. Hej. Vi ska nu övergå till att spela 3 rader. Och den som får 3 rader vinner 500 kontanta kronor. 500 kronor. Nästa nummer. Niklas 33. 3-3.
Ivar 22, 22. Bertil 7, nummer 7. Bertil 10, 1, 0. Olof 68, 6, 8. Ivar 21, 2, 1. Olof 75, 75. Gustav 50, 50. Gustav 47, 47. Niklas 37, 37. Bingo! Bingo! Då var det bingo, ja. En dam som skrev bingo lite sent. Så nej, jäklar, jag har bara två rader. Det går inte. Tre rader ska man ha. De har vunnit 500 kronor. Gratulerar. Hallå? Hallå? Ja, vem är du? Louise Sundin. Hej på dig. Hej. Var ringer du ifrån? Eriksborg. Hur många år är du? 12. 12 år. Har du gjort läxorna till imorgon? Nej. Vad har ni? Tyska. Tyska? Mm. Läser du tyska? Gör man det när man är 12 år, ja? Ja. Har du valt att läsa det eller tvingas alla göra det? Nej, jag har valt det. Ja. Det är roligt, men det är lite svårt med grammatiken där i början, du. Mm. Men sen blir det lätt, så du. T, U eller R? T. T. Nej. Nej, det är ju fel. Det är ju fel. Det är jag som är velar här, du. Jag ska slå på hjulet åt dig här, ser du. Jag ska slå på hjulet åt dig. Blir det en jämn siffra ska du spela på Nordstadsspelet och blir en ojämn på Maxispelet. Väldig skillnad är du. Jämn siffra, det blir Nordstadsspelet. Då ska vi gå och vinna 400 eller 10 000. Mm. Är det någon mer än du där? Mamma, pappa och min bror. Ja. Då får ni hjälpas åt här. Nu ska du välja bland de gula här. Ska vi ta båten eller gubben eller brähögen eller tanten där eller läppstiftet? Läppstiftet. Läppstiftet tar vi. 300 kronor. Mm. Och så har vi gatorna. Spannmål, Postgatan, Södra Hamngatan, Götgatan och Norra Hamngatan. Götgatan. Götgatan. 300 gånger 4. 1200 kronor redan. Och så spårvagnarna. 8. 1200 gånger 2. 2400. Mm. Hej då. Hej då. Hej då. Hallå. Hallå, ja. Vem är du? Lisbeth Heger. Välkommen, Lisbeth. Tackar. Då är det bara ett spel kvar, det är Maxispelet. Det kan ge 20 000 om du klämmer till direkt nu, eller 10 000. Jaha, vi tar nummer 16. 16 ska vi ha, så du. En blå tusenlapp. 53. Inte blå nu, du. Den har gått. Ja, det var väl kärt. Vi tar nummer 6. Det var den som var 10 000, eller hur var det? Ja, det var det. Ja, då ser man. Nummer 6. Nummer 6, ja. Längst ner här. En blå ska det inte vara. Den var lila. 2 000. Då tar vi nummer 13. 13. Blå eller lila ska det inte vara. Gul, har du 3000. Oh, vem är det som jublar där bakom? Ja, det är min mor och hennes väninna. Ja, vi tar 36. Då. 36, den ska vara röd eller grön? Eller svart? Den var gul. Den var gul. 3000 kronor. Ja. Grattis. Tackar. Hej då. Tack, hej då. Nu ska vi se, ja. 20 000 ligger bakom 20. Det var lurigt. Och 10 000 ligger bakom 34. Och så var det en bakom 53 där som hade gått. Så var det med det.
1000 kronor att vinna. Vinsten är det här. Nu har du chansen att vinna 1000 kronor av vad havet har att erbjuda. Du har ett stort sortiment av havets läckerheter att välja bland. Du finner skaldjur av alla de sorter du kan tänka dig, hemlagade sallader och ett stort urval av rökt och gravad lax. Laxfat och skaldjurslådor är omtyckta alternativ till festen. 1000 kronor av havets goda. Grattis! Tre stycken nummer oavsett serie. Här kommer första. Havets läckerheter. 13 693. Eller 10 319. Eller 11 746. Något av de tre numren. 1000 kronor havets läckerheter. Grattis. Vi ska låta ut lite biljetter till den här dansshowen också i Skandinavien 23 oktober. Bland annat Smoke Ring som är som var här och spelade förra veckan. Vi ska se vilka som, två stycken får två biljetter var till dansshowen. Här har vi den första. Bengt Skröder, Hjalmar Bergmans gata 28 tror jag det bor i Hisings Backa. Och två biljetter också till dansshowen den 23. Ingrid Koskinen, Klimatgatan 59 i Göteborg. Sen är det ett stort arrangemang i Skandinavien den 16 oktober. Det är Bingolotto faktiskt tillsammans med Göteborgs handbollförbund som arrangerar en stort jippo där med två stycken allsvenska matcher. Först spelar Varta Vasa Itna klockan 2 och sen 15:45 RIK och Sävehof. Och i entrébiljetten ni som går dit så ingår en Bingolottobricka. Man får en Bingolottobricka. Så att det är en väldig, och så lottar man ut 25 000 kronor ska lottas ut där i olika under den här handbollen också. Och så har vi då fyra stycken som får två biljetter var till den här. Den 16 i Skandinavium. Två stycken allsvenska handbollsmatcher. Det här är alldeles fantastiskt. Det här är alldeles... Jag är lite osäker i sig. Eivor Brusberg i Bankogatan 29 i Göteborg. Kan vara Gunnars fru, det är det inte kanske. Jag tror att det har varit så. Han bor i Frölunda. Men Bankogatan är ju nära där i alla fall. Det är på väg, men det kanske inte är. Gunnar Brusberg är en av våra bästa handbollsmålvakter i Göteborg genom alla tider. Stod i Heim, jag trodde det var hans fru, men det är nog säkert släkt i alla fall. Nu ska du på två handbollsmatcher. Och så får ni varsin bricka också i biljetten när ni kommer dit. Och här har vi en till. Karin Johansson Vidkjär Salén ska på handboll. Bara gå och se vad det är ju någonting extra nu. De har ju överraskat fantastiskt. Anita Sandberg, fyrmästare gången 10, ska till Skandinavien. Och så har vi en till. Två biljetter också till den 16, alltså klockan 2 börjar det. Här har vi den. Bertil Berntsson, Vittkärsallén 2 i Göteborg. En till ifrån Vittkärsallén. En på 9 och en på 2. Ni kan ta sällskap till Skandinavien så hittar ni hem igen. Och nu ringer vi upp en som får chans på matspelet. Tar vi den här. Jag söker Carina Erlandsson. Ja, hon är inte hemma just nu då. Hon är inte hemma? Nej. Är hon ute och springer så här? Ja, det kan man väl säga. Det är ju tisdag ikväll. Ja, precis. Ja. Vad gör du då? Låt. Vad gör du för något just nu? Jaha, nej, ja. Tittar du på tv? Ja, det gör jag. Vilket program då? Ja, jag tittar på en film. Jag hör vem det är nu. Du hör vem det är nu, ja. Ja, ja. Vad heter du? Ja, Lasse Wahlström. Bor ihop med Carina där. Ja, det gör jag. Ja, hon har alltså vunnit 10 brickor till nästa tisdag. Ja, så det är jag. Och så ska du säga rätt nummer mellan 0 och 9 nu här. Och skulle det bli rätt så får du chansen att vinna 150 000 överraskande när hon kommer hem. Det är det, ja. Ja. Hon är inte någon annanstans som spelar? Jo, det är hon. Jaha, är hon, då hör hon detta, så du? Ja, det är... Så det gäller det för dem skärpa det nu? Ja, det får man göra. Nummer mellan 0 och 9, vad tar du? 8. 8. Kommer 8 upp ska du spela matspelet. Nej, det går förbi du. Det är det, ja. Ja, hon får vara nöjd med 10 brickor när hon kommer hem. Ja, det får hon vara. Grattis och hej då. Tack så. Hälsa så gott. Hej då. Hej. Nu ska vi låta ut 100 bingolottobrickor, inte till söndag, men väl till nästa tisdag. Och det kommer 100 namn, brickorna kommer hem på posten. Hoppas ni finns med här nu. Lycka till. Thank you.
Fanns ni med bland de namnen så har ni alltså vunnit en bricka, kommer hem på posten, gäller alltså kommande tisdag. Det var ju bra att musiken stod på plats, för det är deras tur nu. Vi kan ta in dem i bild, jag ska presentera dem lite grann. Det är alltså Johan Harding keyboard, det är han som har skrivit de flesta låtarna här. Här har Johan. Sen har vi basisten Staffan Fagerström. Och sen har vi gitarristen Jonas Bengtsson. Och sen har vi killen bakom trummorna, Andreas Magnusson sitter där bakom. Och så Lena själv förstås, Lena Paulsson. Härlig musik. Och nästa låt som kommer nu, den har också Johan skrivit. Och det ska faktiskt bli en duett mellan just gitarristen Jonas Bengtsson och Lena Paulsson. Vi siktar högt. Ja, tack så mycket. Undrar om inte vi har en svängslåt där, vad tror ni? Vi siktar högt, och vem gör inte det? På söndag siktar vi högt, och det är 10-årsjubileum med en som jubilerar idag. Det är faktiskt vår lotteriföreståndare för det här. Mikael Källström fyller 40 år idag. Han som finns här nere på Gamlestadsvängen 2. Lundbykille i fotboll. Han kan väl få en applåd, Mikael. Det fick du. Det fick du. Nu anropar vi Martin Larsson. Jajamän, hallå, hallå. Hej Martin. Hej. Varifrån ringer du? Jag ringer från Hisingsbacka. Från Hisingsbacka. Tredje gubben som hade lite tur förra veckan, som alltså får spela på matspelet nu. Jajamän. Och då såg du vad du inte ska göra, hon som fick tre direkt, 2-5, va? Jajamän. Du tar de tre röda direkt du istället. Precis. Varsågod. Vi tar nummer 8. Vi börjar med 8. Sådär ja. Där börjar du bra du. Det är det, ja. 150 000. Ja. Tar du en till direkt du så vet jag inte. Ta nummer 11. Då tar vi 11. Då har du 30 000 också, du. Jag trillar det. Nej. Och sedan? Nummer 12. Vilken start. Tror vi har alla höga här uppe. Åh!
150! Nu har du tidernas chans här, Mikael eller Martin, att vinna 150 000. Just nu har du alltså en chans på 33 att säga rätt här. Ja. Nummer 20. 20. Ja. 2 och 5. Nu har, lika nu har du en chans på 32 att vinna 150 000. 35 kör vi på. 35. 7 och ett halvt. En chans på 31. Chanserna ökar ju faktiskt. Ja. Nummer 5. Nummer 5. 7 och 5. Nu får du akta dig, för jag aktar dig. Det är ju bra med 7 och 5. Men nu har du en chans på 30 att vinna 150 000. 7 tar vi då. 7. 2 och 5. Nu har du en chans på 29 att vinna 150 000. Men andra sidan ligger du illa till för de andra nu. Mm. 24. 24. 7 och 5. 7500. Tackar och bygger. Kan du? Martin? Ja. Vi måste titta vad den 150 000 var. Ja, det måste vi. Det måste vi göra. Inte där uppe. Inte någon mer där. Ingen där. Ingen där. Tänk om det inte finns någon. Det var den. Det låg den och busade. 27 du. Det var det du tänkte, va? Ja, precis. 7500. Tack, jag har grattis. Hej med dig. Hej då. Jag var lite nervig det. Jag var lite nervig det. Så ska det vara. 1000 kronor att vinna, det är resor det handlar om. Ska vi lotta ut först? Ja, det glömmer jag att vända igång. Både Sverige och jag glömmer det. Nu gäller det. Lotta ut vem som spelar nästa vecka på matspelet först. Serienummer 1776 och lottnummer 11641. Där har ni den lotten. Hör av dig imorgon, du som har den. Du ska hit nästa eller hemma från på telefon nästa tisdag spela. Nu ska vi lotta ut resor. Du har vunnit presentkort för 1000 kronor. Ge dig ut på havet med de snabba moderna båtarna. Upplev till exempel Fredrikshamn med shopping av allehanda slag. Eller fortsätt till Skagen med sin charmiga hamn, sitt fantastiska ljus och sitt berömda museum där man skådar alla de kända Skagenmålarnas verk. Eller varför inte handla och roa dig i Lübeck eller Hamburg. Huvudsaken är att du reser. Grattis! Och det är samma sak här alltså. Tre stycken nummer oavsett serie. Reser 1000 kronor. Första. 12 338. Andra. 13 103. Tredje. 11 768. Reser 1000 kronor. Kungshals bingo på Kungsgatan eller Gamlestadsvägen 2 här nere. Västsvenska idrottsförbundets bingolotto central. Vi har tre stycken lådor, fyra lådor kvar naturligtvis. Nummer 1, nummer 2, nummer 5 och nummer 15. Där finns det blommor, det finns en tv, det finns belysning och det mathjulet. Det är de fyra som är kvar. Men var, i vilken låda de olika ligger, det vet inte jag. Vad är det i låda 1 tror ni? Ni som får ringa och berätta det ska ha sista siffran i lottnumret den här. Vad är det i låda 1? Och du som har en tvåa, ring och berätta vad det är i låda 1. My baby don't care for shoes. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for own places. Liz Taylor is not his style, and even Leonard.
something he can't say. My baby don't care who knows it. My baby just cares for me. Hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är du? Jag är Elisabeth. Välkommen. Tack. Vad är det i låda 1, tror du? Jo, jag skulle ju hoppas på matjulet. Ja, då har du 2 brickor till nästa tisdag. Ja, men det är gött. Hej då. Hej. Hallå. Ja, hallå, ja. Vem är du då? Jag är Sonja, Hisingen. Välkommen. Tack. Vad är det i låda 1 för något? TVn. Då har du 2 brickor till nästa tisdag. Tack. Hallå. Ja, hallå, ja. Vem är du då? Camilla Häggqvist. Från? Rubingatan i Frölunda. Ja, vad är det nu i låda 1? Jag chansar på blommeriet. Då har du 2 brickor till nästa tisdag. Ja, då tackar vi för det. Hej då. Tack. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Gustav. Hej du, var ringer du från? Från Angered. Har du hängt med nu då? Ja, visst. Vad är det i låda 1? Vid lyssningen. Jajamän. Här har vi, ser du. 2500 kronor i affären som specialiserar sig på belysning och finns på Frölunda torg eller i Kungälv. Det är bara att hämta där du vill. Ja, det blir alla tider. Hej med dig. Hej, hej. Hej. Vad kan det vara för någonting i låda 2? Ni som får berätta det, står den här sista siffran. Det kan bli samma siffra igen som tidigare. Det blir det inte nu. Ni ska ha en 5. Vad är det i låda 2? Jag möta kärleken, och jag fann en vän som var min för länge sedan. Och när natten griper tak, allt är framför mig, när klockan räknar snart. Så länge som mitt hjärta slår för dig, vill jag ha dig när. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Gunilla Nänting. Från? Frölunda. Välkommen. Tack. Vad tror du att det är i låda 2? Matjulet. Du trodde nog inte, du hoppades. Ja, det gjorde jag. Ja, visst. Det är det faktiskt, du. Vilken tur. Ja, visst.
Bara få på den här, annars så bryr man inte om det. Jo, det får du göra. Ja. Här har vi det. Tack. Då ska vi spela. Ja. Mellan 1000 och 10 000. Blir det 0 eller 10 000? Ja. Aj. 1000 kronor. Ja, men det är helt okej. Grattis. Tackar. Hej då. Hej. Hej. Vad tror ni att det är låda 5 då? Ni som får ringa och berätta det ska ha den här sista siffran i lottnumret. Vad kan det vara för någonting i låda 5? Har ni alltså en sista siffra, en 7a, ring och berätta det. Jag tror att de ska gå hem. Tack för idag. Mm. Det är en stund kvar. Ja. Hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är du? Irene Larsson. Ringer ifrån? Koltorp. Hej på dig. Hej. Vad är det i låda 5 tror du? Ja, en TV. Du hoppades på det, men det var det inte. Ja, det var det inte. Två brickor till nästa tisdag. Ja, tack för det. Hej då. Hej. Hallå. Hallå. Vem är du? Ja, Göran Jonsson. Hej, Göran. Nej. Du ringer ifrån? Från Sävedalen. Har du hängt med nu så har du en straffspark. Vad är det i låda 5? Fan vad det nu. Jag blir så hoppad. Vad kan det vara då? Ja, det är en blomma eller vad fan det var. Jag skulle säga att det är det. Ja, det var blomma i alla fall. Jajamän. Du har vunnit det här fina blomsterarrangemanget här. Ja. Och så är presentkort på 2000. Ja, tack. Affären finns mitt i hängmattan på Karl Johansgatan. Jättefint. Tack för att hej då. Hej då. Ja, vad kan det vara i låda 15? Sista siffran i lotten ska vara den här. En femma igen. Vad är det i låda 15? Varsågod och ring. Skickligt Lena, för det är alltid otacksamt att sjunga den här sista låten. Ska bara ha ett enda samtal. Hon precis så fick hon ner det. Men för hade det nu inte varit så här så tror jag att just crescendo skulle ha börjat det. Hon gick ner precis lagom det. Perfekt. Hallå? Hallå. Vem är du?
Ja, det är Melker igen du. Är det Melker igen? Ja. Har du tur också att komma fram på detta? Ja, välkommen. Ja, tack så bra. Vad är det, låda 15? Ja, det är en TV. Visst är det det? Ja! Vad var det du fick förra gången? Ja, vad var det? Jag fick den där Nordstadsspelet. Ja, visst. Hur mycket fick du? 2-4. Ja, visst. Och det är en TV också. Ja, tack så bra. Vilken kväll för dig. Ja, det är jättebra du. 20 tummare färg-TV som kan ställa vad som helst. Ja, det är härligt. Hej med dig. Hej med dig. Hej då. Hej. Jag har haft mina röda lotter här. Nu drar ihop sig nu. Vi har en liten stund kvar här med plusbingo och annat. Men tänk nu på det. På söndag 19.30, 10-årsjubileum. Med vikingarna på scen. Vikingarna hela tiden. Christer Sjögren med allt det fina som han också kan sjunga. Jag tycker det är härligt att ha den här typen av musik. Jag måste säga det. Det är fantastiskt härligt. Det är precis det här det ska vara. Det finns ju annan musik också. Men för mig så är detta bingolottomusik. Detta och på söndag också. Nu får ni låta bli söndagsöppet, vad heter söndagsöppet och kalas-tv och rapport och allt detta på söndag. För nu är det 10-årsjubileum som gäller att skaffa brickor. Jag har läst upp, vi kommer att spela hur mycket som helst och det kommer bli en fantastisk kväll. Bor man inte det. Nu är det plusbingo. Nu ska vi lägga ihop de där 5 stycken numren som ska bli som slutsumman ni har på tvären där på första sidan. Och har ni det så går ni in och hämtar en ny bricka till nästa tisdag. Till nästa tisdag. Nu börjar vi. Här kommer då första numret. Vi börjar med en 7. Lägger ihop den med 8. Nu har vi 15. Plus 15 plus 11 är 26. Plus 26 plus 12 är 38. Det är den 10 nu så vinner jag. Plus 47 va? 47. Alla som har 47 har en ny lott att hämta i vilken butik som helst till nästa tisdag. Till nästa tisdag. Jag vet inte, det kanske går till nästa till söndag också, men vi säger nästa tisdag. Nästa tisdag. Nu ska vi se då, avslutningsvis, vilka som får lotter till jubileumsprogrammet söndag den 10 oktober. 3-siffriga slutnummer, ni får 2 lotter. Om ni har de 3 sista siffrorna. 600. 660. 36er. 36er. 2 lotter hämtar ni här nere i Gamlestaden till jubileumsprogrammet på söndag. Samma sak om ni har de här 3 sista siffrorna. 300. 60. 6 är sant det. 360. Det är fantastiskt. 366. 666 eller 366. Ni har 2 brickor att hämta till jubileumsprogrammet på söndag. Och gäster i studion nästa vecka här, alltså på tisdag nästa vecka. 3 sista siffrorna. Och ni får ta med vem ni vill, det är alltså för 2 personer. 400 och ni får 2 brickor var att spela på när ni kommer hit. 400. 50. 450. 5 eller 600. 1, 600. 613. 455 eller 613. De 3 sista siffrorna. Ta med första sidan nästa tisdag. 2 personer gäller det för ni får 2 brickor var att spela på när ni kommer hit. Enda sättet att utnyttja den vinsten är alltså att komma hit som publik. Nu kopplar vi av några dagar så är det bingolotto på lördag. Och så är det 10-årsjubileum i TV21 på söndag 19.30. Skriv det i huvudet så ni inte glömmer det nu. För att det är, vi har inte spelat någon söndag tidigare. Det är en final som alla ska vara med på. Det är 10 år sedan vi började. Alldeles fantastiskt. Ni kommer säkert att märka av det här runt om att många kommer att trycka på med lotter där ute också.
Och så nästa tisdag igen också. Det är mycket bingolotto nu, men det har ni väl ingenting emot, hoppas jag. Johan har skrivit den sista låten också tillsammans med basisten Staffan Fagerström. Och det här tycker jag passar väldigt bra att avsluta med. Tack så mycket förresten, Lenas. Tack sen jag. Tack orkestern, tack ni där hemma. Här kommer Aftonsång. Varsågoda. Jag står här med en väska i min hand. Om en stund far jag iväg till annat land. Men du, du får vara kvar och var ensam här till sen. Då jag kommer hem igen. Min hand torkar en tår ifrån min kind. Du förstår det om att kärlek kan vara blind. Min vän, tro mig på mitt ord, att jag älskat varje gång som du sjöng vår aftonsång. Bingolotto presenterades av Volvo och Stena Line.